Det vore passande och väldigt glada att Magdalena har haft möjlighet att vara med oss här idag att skriva under då den digitala agendan som ska vi säga tog sitt första formella steg 2012. Och vi tyckte att det var ett bra initiativ att börja försöka få ett samlat grepp kring digitaliseringen, kring hur vi kan faktiskt modernisera hela Sverige och lyfta hela Sverige. Det tyckte vi var bra. Sen konstaterade vi då att de målsättningar man hade 2012, att vi hade väl egentligen uppnått allt redan i Västerbotten. Men vi tänkte vi är ju med ändå då som ett gott exempel och så får vi spänna bågen lite hårdare. När vi ser på hur det ser ut i Sverige så vi är ett väldigt, väldigt internetmoget land. Vi är ett digitaliserat land på det viset, även om vi har långt kvar. 91% av svenskarna har idag tillgång till någon form av internet. Det kan vara i mobilen på hemma vid eller på sitt arbete. Samtidigt så vet vi att i Sverige så är det ungefär 1 miljon människor som inte nyttjar internet fast de skulle kunna ha tillgång till det om de ville. Vi fick höra tidigare att det var ungefär 30 000 västerbottningar som har gjort om det är ett aktivt eller ett passivt val. Det vet vi inte, men det är givetvis intressant och viktigt att ta reda på varför. Västerbotten har ett av världens, kanske världens, det finns inga riktigt bra sådana mätningar, men kanske världens snabbaste och bäst utbyggda bredband för någon region på det här jordklotet. 74% har tillgång till ett internet som är snabbare än 100 megabit per sekund. Motsvarande siffra för Sverige är 53%, så det är 21 procentenheter som skiljer. I procent så är det nästan 50% som skiljer. Vi spänner nu bågen för ytterligare 21 procentenheter att till 2020 så ska 95% av västerbottningarna ha tillgång till det här. Ja, det är inte det snabbaste internetet längre, men 100 megabit per sekund är fortfarande riktigt, riktigt snabbt. Tittar man både i Sverige och i världen så är det otroligt snabbt, även om nu 1000 megabit faktiskt börjar tillhöra vanligheterna i vårt län. Det här har ju inte bara dykt upp, utan det har ju funnits en tanke och det har ju funnits en långsiktig planering. För 20 år sedan någonstans så började kloka personer i Västerbotten, och det kan jag säga för utan att behöva prata om mig själv, för jag var inte med i de diskussionerna överhuvudtaget. Några av er vet jag var med i de diskussionerna. Och man började fundera, hur ska vi nu få bästa möjliga bredband på lång sikt i vårt län? Och det man sa då, och det har förstått, det var inte alldeles lätt. Man sa att vi ska inte gå på de snabba lösningarna, det vill säga snabbt täcka Västerbotten med internet. Vi ska gå på de lösningar som alltid är bäst, så att vi inte behöver göra om det så snabbt. Och det som var snabbast då, liksom fortfarande snabbast, är ljuset. Fiber. Man började bygga. Det gjorde att de flesta andra hade ganska snabbt byggt ut och var mer heltäckande än Västerbotten. Men nu när vi tittar idag så har de fått byta ut många av sina lösningar. Och Västerbotten är idag, det tog 20 år, men vi är då idag det län i Sverige och världen troligen som har det snabbaste och mest utbyggda internetet. Men vi nöjer oss ju inte med det. En halv miljard har vi räknat ut ungefär att vi har lagt ner från kommun, region och EU-medel och egna arbetsinsatser för att göra det här. Så det har inte varit gratis heller. Men jag tror ingen kan säga att det här har varit dåligt använda pengar. Det kommer att kosta även framöver, men alternativet det är ju faktiskt att halka efter. Och vi är ju kanske, eller världen är kanske lite längre bort från oss än andra delar av Europa. Och det betyder att vi måste ligga längst fram när det gäller just den här typen av konkurrens, den här typen av möjligheter. Och idag är internet, det är så självklart, alla måste faktiskt ha det. Det är någonting som skär genom allt, horisontellt kallas det. Det skär genom allt och då måste det fungera. Och ett län som vårt så måste det hålla världsklass. Och det har det gjort. Och vi hoppas att det ska hålla. Till 2020 ska det vara 95%. Det här är ju också lite intressant. För när man säger att en del västerbottningar vet inte om, eller de har inte internet. Och jag tänker på mina egna föräldrar, 77 och 84 år gamla, som har en läsplatta. Som nu, de bor nu i Umeå, de är från Nors ursprungligen. Skulle jag fråga dem om de använder internet, är jag inte säker på att de skulle säga ja. Om de använder en dator är det inte heller säkert de skulle säga, utan de har ju en läsplatta. Men det här att förändra för dem är ju att de behöver inte skriva in något. Man kan ju bli lite skakig på ålderns höst. Utan de pekar och klickar.
Och det här innebär också att de behöver inte vänta på norran till dagen efter, utan de har norran i sin läsplatta direkt. För det är ju så, är man uppväxt med norran, då hänger det kvar många, många år. Det vet en del. Snabbare än ljuset. Ja, man kan ju vara snabbare än ljuset, sägs det. Och tydligen, om vi skulle kunna transportera data snabbare än ljuset, så skulle det innebära att det e-post vi skickar skulle upplevas som att det kommer fram innan det faktiskt skickas. Eller upplevas som att det kommer fram kanske innan vi börjar skriva det. Nu är det inget nytt för oss som är politiskt aktiva att vi vet ju många gånger vad folk ska säga innan de ens har gått upp. Men för många andra så kommer det här vara en väldigt speciell upplevelse. Men lite grann, hur snabbt har det här gått? Jag menar, vi alla här är så pass erfarna, man ska inte säga gammal längre, vi är så pass erfarna att vi minns videoband. Vi kanske minns till och med den stora striden mellan Betamax och VHS. Prata med våra barn eller barnbarn nu, de vet inte vad VHS är. De vet inte vad ett kassettband är. De vet möjligen vad en LP-skiva är, för det har fått lite renässans. Men CD-skivan som konkurrerade ut LP-skivan har de ingen aning om vad det är. Och minidisken, som var en så snabb teknikutveckling att inte ens jag hann köpa någon sån. Det är knappt någon som kommer ihåg. Utvecklingen går otroligt fort. För 10 år sedan hade vi en diskussion om vad ska ersätta DVD:n. Var det HD-DVD eller var det Blu-ray? Blu-ray vann. Men nu är Blu-ray på väg ut. Därför att ingen använder sådana där saker längre. Allting finns i molnet eller på någon server som inte ens kanske finns i länet eller i landet. Den kan ligga någon helt annanstans. Även om nu vår region verkar vara en intressant region att faktiskt lägga server i. Och det här gör det är väldigt, väldigt svårt att förutspå. Vad kommer det att finnas för tjänster? Vad kommer det att finnas för hårdvara? Jag kan idag titta på tv i mobilen. Glömmer jag att spela in något hemma så kan jag programmera från min mobil så att den spelar in hemma det programmet och sen kan jag se det direkt. Men det är ju bara början. Nu kommer det, smarta telefoner har funnits länge, det kommer klockor. Kylskåpet ska tydligen kunna börja tala om för mig att nu måste jag köpa mjölk. Nästa steg är att prata med Coop eller Ica och säger till Icas dator att nu är det dags för dig att skicka hem lite mjölk till den där pojken för att nu håller de på att avslut. Men vi kan inte föreställa oss. Och det är det vi har gjort i vårt län. Vi har föreställt oss att allt kan vara möjligt och därför har vi sagt då ska vi ha ett internet, en digitalisering som faktiskt klarar det allra senaste tekniken kan erbjuda. Det är inte vi som står för innehållet, men vi står för de möjligheterna. Framtiden är oförutsägbar. Men där i Västerbotten för 20 år sedan var man klok och sa framtiden är oförutsägbar. Därför ska vi alltid ha högsta möjliga tillgång och kapacitet till det. Och det fortsätter vi nu i den digitala agendan. Och jag är väldigt glad för det. Och jag är väldigt glad att ha Magdalena och Peter här också. Tack. Så tack så mycket för det. Det är roligt tycker jag att kunna diskutera och prata om digitala agender och här i Västerbotten. Jag kommer precis tillbaks från semester. Har varit iväg och där det inte var så där riktigt enkelt med internet. Kan ni tänka er 90 minuter, $59. Alltså, $1 är 7,50. Och då tänker man alltså, vad bra vi har det hemma. När man kan för några hundralappar i månaden sitta dygnet runt och kunna vara uppkopplad med alla de tjänster och allting som är. För så är det. Den här ökade digitaliseringen, det är en väldigt viktig förutsättning för att människor och företag ska kunna bo och verka i hela Västerbotten. Och som Erik Bergqvist sa, digitaliseringen det är en del av livet numera. Och allt svårare att skilja ut från någonting annat. Också min pappa har en läsplatta, han är 84. Han har en dator också, han kan inte skiljas från något av detta. Och det är klart att så där kommer vi att vara också när vi är i den åldern. Och då är det viktigt att i ett län som vårt, som är så glest befolkat och med långa avstånd mellan orterna och de serviceinrättningar vi har, att den här digitaliseringen bidrar till att minska avståndet mellan människor, för det gör det ju.
och den delaktighet vi kan ha med hjälp av de tjänster och verktyg som finns med hjälp av nätet. Och vi vet ju att vi har ett bredband av världsklass i vårt län. Och att 3/4 av länets invånare har så mycket som dessa 100 megabit. Det är fantastiskt bra. Men trots det så finns det ju platser som har en begränsad tillgång eller som inte alls har tillgång till fast och mobil uppkoppling utav den kvalitet som vi tycker är riktig och vettig och som gör att man faktiskt också kan leva och verka och bo där på de här områdena. Och för att de människorna, de personerna och de företagen som finns på de platserna, att de ska kunna vara en del utav detta digitala samhället, så måste vi göra lite olika åtgärder, många olika åtgärder. Öka täckningsgraden av den här fasta mobila IT-infrastrukturen. Höja kvaliteten på den infrastruktur som redan finns. Och det är sådana strategiska områden som vi nu med hjälp i den här digitala agendan lyfter fram. Och ni hör ju varenda gång när det är påsk, när det är mycket folk i fjällen och så, att det rasar ihop. Det fungerar inte för de näringsidkare som finns. Eller till exempel, alltså jag hörde ju exemplet om ett äldreboende som inte nådde fram på telefonen för det rasade ihop. Alltså så får det ju bara inte vara. Alltså här har vi ju väldigt mycket att göra. Men det som är glädjande, det är ju att det har varit alldeles explosionsartat, utvecklingen den här senare tiden. Samtidigt så vet vi att användningen förväntas öka och alla vill vara uppkopplade hela tiden och mycket mer. Och det är kylskåpen och det är precis allting som kommer. Träningsarbanden, de här som man ska få i julklapp nu, de ska vara kopplade till telefonerna med appar och så går det signaler där hela tiden och det tar kraft. Om man ska veta hur många steg man har tagit varje dag. Mm. Och se hur mycket kalorier det har gått åt av det och man kan unna sig det där extra vinerbrödet eller inte. Så sånt händer hela tiden och det bara ökar. Vi vet ju också att infrastrukturen den ägs av marknadsaktörer som bygger nät där det är möjligt att få tillbaka pengarna för de kostnader man lägger ner. Det är ju så marknaden fungerar, det handlar om efterfrågan. Och det betyder att i de orter och platser i vårt land där det är väldigt glesbefolkat så är det inte samma möjligheter till utbyggnad. Och då vill vi med den här digitala agendan arbeta för att aktivt påverka utvecklingen och medverka till nya lösningar så att också de här glesbefolkade delarna i länet ska kunna få en utbyggd mobil IT-infrastruktur som är värd namnet. Det vi verkligen vill. Och för att genomföra det som vi lyfter fram i agendan så finns det till exempel bredbandsstöd inom landsbygdsprogrammet och det som handhas av oss på länsstyrelsen. I den nya programperioden som är 2014-2020 då får Västerbotten den allra första fördelning på så mycket som 88 miljoner kronor som vi hoppas och tror att ska kunna medverka till förbättring på många ställen. Och som Erik sa förut, Sverige har världens högsta andel av IT-användare i alla åldrar. Och kan ni tänka er, nära hälften av tvååringarna i vårt land, nära hälften av tvååringarna har provat att använda internet. Vad ska det bli? Hörrni, min förhoppning är då att den här digitala agendan ska bidra till att hela Västerbottens län får samma chanser och möjligheter och samma goda förutsättningar att använda både goda verktyg och tjänster som det finns i övriga landet. Tack för det. När jag växte upp så tror jag det man tyckte var snabbast då, det var Lucky Luke. Och jag är inte så säker att ungdomarna idag säger att det är Lucky Luke som är snabbast, men jag vet faktiskt inte riktigt. Förhoppningsvis så kan man säga att det är bredbandet i Västerbotten så småningom också, men det är kanske en bit bort.
Men jag kan säga att det är med stolthet som jag ska underteckna den här idag. För vår del vad det gäller sjukvården så har det här också lagt grunden till att vi kan på betydligt bättre sätt idag nå ut till våra medborgare med den vård som man har rätt att önska eller rätt att få. Och jag tycker vi har förvaltat det väl med glesbygdsmedicincenter, vi har virtuella vårdrummen som vi nu ska också bygga ut och bygga vidare på. Men min förhoppning är ju att det är ungefär som med CD-skivor och annat, att det här är bara en början. En början som vi inte har en aning om vad det kommer att vara i framtiden. Vi pratar om virtuella vårdrummen, visst, vi pratar om det utifrån ett glesbygdsperspektiv. Men jag är ganska övertygad om att inte allt för långt borta så är det också en naturlig del i stadsmiljöer. Och det ska vi vara stolta över om det är så att Västerbotten har faktiskt varit med och bidragit till och utvecklat någonting som hela världen kommer att ha nytta av. Framförallt kanske där man också är väldigt befolkat. Så, men det är klart att jag är också glad av att vi har haft framstående politiker som egentligen la grunden till att vi kan utveckla de här sakerna. För har vi inte haft det kapacitet på nätet som finns idag och med den breda utbyggnaden, då hade inte den här utvecklingen funnits i Västerbotten. Och det här är ingenting man kan göra och ändra över en dag, utan här måste man vara absolut väldigt framåtseende och faktiskt kanske jobba med någonting som vi har ingen aning om vad som kommer egentligen bli. Så nu tror jag vi... Vi är så himla överens. Erik, börjar du? Jag hörde, oj. Ja. Men du stod till vänster. Ja. Jag håller mig i mitten. Ja, då har vi skrivit på. Då är det ni i kommunerna som får göra jobbet.